Just det, vi har sett henne i flera debatter och läst artiklar och krönikor där hon beskriver och granskar det högerextrema hatet på nätet. Och så sent som förra veckan fick hon pris för sitt engagemang och sitt arbete. Välkommen Lisa Bjurwald. Tack så mycket. Ja, förra veckan så fick du alltså Aftonbladet kulturspris Hummerkniven. Mm. Vad är det för pris? Ja, det är ju roligt. Det har ju en humoristisk touch det här priset. Men det är samtidigt ett väldigt fint pris för att det delas ju ut av Aftonbladet till liberaler. Lite oväntat då. Som man anser står upp för mänskliga rättigheter och demokratiska värderingar och yttrandefrihet och sådär. Så det betyder ju jättemycket. Ja, för vad betyder det att få ett sånt pris? Ja, otroligt mycket. Alltså det är lite speciellt för att Aftonbladet Kultur har ju precis haft en sån här granskning av de högerextrema sajterna, precis sådana som jag skriver om i min bok. Och jag har varit väldigt imponerad över liksom vilket engagemang de har lagt in i den här granskningen. Så att det är liksom ännu bättre än att få det bara till vardag så att säga av Aftonbladet Kultur. Nu dessutom kommer det i det här sammanhanget att man kan ju enas även om man inte har samma politiska ideologi. Just det, nu tar jag upp boken här lite snyggt så. Eftersom du pratade om din bok, berätta, skrivbordskrigarna, vilka är det? Ja, alltså det är ju inte bara en grupp och man kan ju också fråga sig, är inte skrivbordskrigarna vi egentligen? Det kan ju vara farligt det med vi och domtänkande även när man pratar om extremism. Visserligen har jag mer riktiga så att säga, högerextremister och terrorister, personer som Anders Behring Breivik, jihadister i den här boken. Men även personer som är i kommentarsfälten och sprider rasism och främlingsfientlighet där. Och där handlar det ju faktiskt bara om helt vanliga svenskar. Men som i skydd av anonymiteten då, verkligen passa på och kanske också lockas av att sprida hat på ett sätt de inte hade gjort annars. Vad är det som gör att du intresserar dig för det här? Alltså, när man skriver om de här frågorna, då är man ju alltid ute på nätet. Så att även om jag skrev den här boken i år så har jag ju varit ute på de här sajterna och sett vad som sker i kommentarsfälten i många, många år nu. Och då har jag ju reagerat på att först att ingen annan skrivit om det på djupet så att säga. Det är en gudagåva som journalist. Man får chansen att djupdyka. Och sen så också att i debatten så har det tenderat att det har blivit väldigt ytligt och lite fånigt. Man pratar om kommentarsfältstrollen och näthat som någonting som kanske bara rör unga människor. Och jag menar att det är ett stort hot mot yttrandefriheten och mot demokratin. Det här är liksom extremhögers främsta arena. Internet idag, så det är verkligen ingenting man ska se mellan fingrarna på. Du menar att det finns en lite naiv syn? Ja, det tycker jag. Mm. Det tycker jag absolut. Och kanske också en bekväm syn. Alltså om man håller det här till ett fenomen som bara är på nätet, trots att vi är så vana vid internet, så kan man ju fortfarande se det som att ja, men det där är någonting som sker på nätet. Det har ingenting med den verkliga världen att göra, så att säga. Men det är ju så att man ser ju inte liksom nazister på gatorna idag på samma sätt, utan de är just på nätet. De har ju flyttat sina positioner dit. Men det är klart, det känns mindre skrämmande att se dem i digital form än ute med skinnskallehuvuden och kängor på gatorna. Så är det ju. Men vad tänker du om det då? Att man just tycker att det inte känns så allvarligt när det är på nätet? Ja, men det är ju farligt. Och jag hörde Beatrice Ask i Agenda i söndags prata om det här. Just det. Och hon menade att ja, visst, det här är någonting som jag också är utsatt för. Och det här är lite något man får räkna med när vi har yttrandefrihet. Och jag menar att det är helt fel syn. Först så ska man inte tycker att det är naturligt att utsättas för hot och trakasserier. Det gör man ju inte när det kommer fysiska hotbrev. Så det ska ju inte vara normalt bara för att det sker på nätet, så att säga. Och sen så är det ju jättemärkligt den här inställningen att det här är något vi får ta med yttrandefriheten. Så är det inte, utan jag pratar om rena lagöverträdelser. Alltså allvarliga dödshot och folk som Breivik som radikaliseras så långt att de går och utför terrordåd. Mm. Så det är verkligen ingenting som vi bara ska tänka att ja, vi får ta det där. Beatrice Ask är inte här nu, men hur... Lisa, ser din näthistoria ut?
Ja, vad kul att du frågar faktiskt, för att den är väl lite speciell. Jag började jobba som journalist redan när jag var tonåring, när jag var 16 faktiskt. Då jobbade jag också extra lite grann på vad vi i alla fall sa var Sveriges första internetcafé i Stockholm. Och där kom ju folk in och ville lära sig att surfa. Så det här låter ju som att det var 100 år sedan, men det här var ju mitten av 90-talet faktiskt. Ja, det har gått så snabbt. Ja, och då kunde unga människor också komma in och säga liksom, hur gör man, vad är det här Alta Vista, hur gör man en sökning, hur hittar man semesterresor på nätet, kan vanliga människor använda internet eller måste man ha ett certifikat och sådär. Så då visade man då lite grann hur man kunde använda det, och så satt man och chattade med folk på andra sidan jordklotet och tyckte att det var helt revolutionerande alltså. Ja, så jag jobbade som webbredaktör i London också i början av 2000-talet, och det var väldigt, väldigt spännande tid, så jag är ju i grunden väldigt positiv till internet. Men som journalist är det ju mycket, mycket spännande och känns viktigare att titta på de mörka sidorna. Och alla känner ju också till idag de positiva sidorna med internet. I din bok här så beskriver du just det, att det är många som ser de här positiva sidorna. Ja. Men att man blundar rätt mycket för de negativa. Ja. Alltså varför är det så, tänker du? Ja, jag tänker lite att i Sverige så kan det vara för att vi är stolta över att vara en IT-nation. Det är många som jobbar i den här branschen. Folk tycker väl om goda historier mer än onda, så att säga. Man pratar om det väldigt mycket som ett positivt verktyg för barn och unga till exempel. Men då menar jag att då har man ju inte alls tittat på det här med källkritik. För det är en av mina huvudspår i boken. Alltså vad gör vi när barn och unga kommer in på de här sajterna? Eller bara Facebook och Twitter och stöter på de här budskapen. De är inte alls utrustade för att hantera den här typen av rena lögner och propaganda. Du var inne på Anders Behring Breivik. Ja. Du har ju skrivit om honom i boken också. Och var med på rättegången i Oslo. Precis. Hur var det att träffa honom eller se honom i verkligheten? Ja, tyvärr så blir man ju ganska van. Jag var ju där för norsk tv och jobba som sån här expertkommentator. Så till slut så blev det ju bara ett jobb. Och det är ju också en fara i sig. Han är ju så vältalig. Han var så lugn och kontrollerad. Framstod som relativt intelligent, välformulerad. Så till slut så blev det ju... man kände sig ganska neutral inför det hela, trots de här hemskheterna. Han fick ju inga såna här direkta liksom utbrott, och man hoppades ju väldigt mycket att han skulle, när man pratade med åhörarna, när ska han äntligen få något slags känslomässigt genombrott. Det kom ju vid ett tillfälle. Berätta. Och det var när han såg sin egen propagandavideo som han hade gjort. Då blev han ju så rörd att han brast ut i tårar. Så det var ju också en ganska absurd upplevelse. Men vad tänker du då om din egen upplevelse av det? Alltså att du kände just så. Tänker jag, även du som ändå är så insatt i vad som händer på nätet. Ja, men det är nog det som är farligt. Alltså att man blir för blasé och man tycker att det är någonting som hör till vardagen, så att säga. Det är väl en risk egentligen med alla områden man granskar. Men det jag reagerar på under rättegången, det var ju hur man pratade just om internet. Alltså man pratade om hans dataspelande på nätet som att det var det som skulle ha gjort honom till terrorist. Det var på en väldigt naiv nivå. Så att jag förstod där att det fanns ganska dålig kunskap. Hur tänkte du då? Just det där tv-spelandet var ju väldigt mycket fokus på. Ja, det var jättemycket fokus på det. Men sen fick man ju ta in experter som fick förklara väldigt grundläggande saker då, som att de här nätmiljöerna, hur destruktiva de är och hur man kan lära sig bombtillverkning och liknande. Så att de här experterna på högerextremism som togs in som expertvittnen, de fick ju verkligen förklara från grunden. De fick ge föreläsningar för juryn om hur det ser ut på internet, på just den mörka sidan just som jag skriver om. För du tar upp Anders Behring Breivik som jag sa i din bok, och det här resonemanget kring hur han blev den han blev. Berätta om det. Jo, men det här är ju en person som inte har rört sig i de klassiska kretsarna. Det är ingen som har varit på vitmaktkonserter. Det är ingen som säkerhetspolisen har haft koll på liksom, på något sätt. Utan hans radikalisering har ju skett helt och hållet på internet. Så att han är ju tyvärr då exempel på den ultimata skrivbordskrigaren, om man ska säga så. Den som verkligen går hela vägen och går från att vara en normal person, så att säga. Och faktiskt går hela vägen till att bli en av Europas värsta terrorister. Och använder internet som sitt online-universitet i stort sett. Och som när du ser honom i rättegången ändå känner att
Du blir blasé när du hör, ja, och ser honom. Ja, därför att han pratar ju precis som alla de här personerna som jag läser varje dag. Mångkulturalismen är en stor fara. Mm. Islam håller på att ta över Europa. Det är ju ord för ord sånt som jag har läst i kommentarsfält och på främlingsfientliga sajter. Och det är väl det som är så oerhört otäckt. Alltså, vem av alla de här personerna som låter exakt likadant skulle kunna bli nästa Breivik? Vem är det som bara skryter och vem är det som kommer gå från ord till handling? För att han skiljer sig inte, utan han är identisk med hundratals andra röster som jag har hört. Mm. Lisa, sitt kvar. Vi, ja, ska få titta på Rapport och sen så tänkte jag att vi ska prata lite grann om priset du får betala för att just titta närmare på näthatet. Mm. Men nu